Lotta Engbergs bakslag på Liseberg, så många fler tittare fortsätter välja Pernilla Wahlgren på Skansen. Ännu fortsätter Pernilla Wahlgren att köra över Lotta Engberg, sett till tittarsiffrorna. Allsång på Skansen är fortfarande på första plats av de mest sedda programmen i den senaste mätningen av tittarsiffror. Lotta på Liseberg tycks inte bli den tittarsuccé som TV4 säkerligen hade hoppats på. Enligt förra veckans mätning av tittarsiffror som publicerats av TT och Expressen så fortsätter SVT att toppa listan. På första plats bland förra veckans mest sedda program ligger Allsång på Skansen, vilket är det enda program som setts av över 1 miljon tittare. Andra platsen har förstås Victoria-konserten som sändes under torsdagen. Lotta på Liseberg hamnade på fjärde plats, efter morden i Midsommar men före Vilket liv. Hård konkurrens bland förra veckans sändning. Förra veckan var det tuff konkurrens bland de båda allsångsprogrammen, sett till valet av gästande artister. På Skansen gästade Måns Zelmerlöw, Panet Oz, Olivia Lobato, Erika och Cecilia, Malena Ernman och Rickard Söderberg. På Liseberg fick vi se Jens Hult, Björn Holmgren, Jan Rippe och Per Fritzell, Susanne Alvengren, Hanna Färm samt One More Time och Kärlekskören, Nanne Grönvall, Maria Rådsten, Carolina Vugglas, Elisabeth Andreasen, Kristin Kaspersen, Anneli Ryde, Lisa Stadel och Anna Stadling. Pernilla har tappat flest tittare. Men Allsång på Skansen har också tappat flest tittare sedan premiären. Lotta på Liseberg hade under premiäravsnittet 739 000 tittare, jämfört med förra veckans 670 000. Allsång på Skansen hade vid premiären 1 434 000 tittare, jämfört med förra veckans 1 165 000. Det är ett tapp på 269 000 tittare. Lotta på Liseberg tycks således ha en mer jämn tittarström. Tittartoppen. 1. Allsång på Skansen, SVT 1, tisdag, 1 165 000. 2. Victoria-konserten, SVT 1, torsdag, 723 000. 3. Morden i Midsommar, SVT 1, tisdag, 703 000. 4. Lotta på Liseberg, TV 4, måndag, 670 000. 5. Vilket liv, TV 4, lördag, 532 000. 6. Morden i Helsingör, TV 4, söndag, 517 000. 7. Beck, familjen, TV 4, måndag, 453 000. 8. Mord i paradiset, TV 4, torsdag, 434 000. 9. Postkodmiljonären med sommarvinnare, TV 4, lördag, 421 000. 10. Tilde, TV 4, fredag, 412 000. Mätperiod, 10.07 till 16.07. Inga nyhetsprogram, sportnytt eller program under 10 minuter tas med på listan.